före julafton och det är fjärde advent och det är lucka nummer 23. Det här, nu vill jag öppna den. Ja, öppna den. Rarity! En liten stämpel. Vad är det? Nej. Ser ni upp? Det var ett klistermärke. Aha, var det klistermärken? Titta. Men ingen häst. Det var nog två, va? Oj, vad var det med det? Spike! Och Spike också. Ja, titta. Twilight-stråke. Oj, ja. Vad går den här vägen? Nu är det en lucka kvar. Imorgon är det lucka nummer 24. Yes. Yes, yes, yes.